Ja, den första övningen vi tittade på var benböj med raka armar. Den kan vara viktig ur längdsynpunkt för att få ordning på en stel bröstrygg. På en knäkontroll som ser man att knät åker in lite vill man få det rakt över foten. Och för att framförallt öka fotledsrörligheten och få upp fotledsvinkeln så att den blir större. Här är det viktigt att tänka på att armarna inte åker framför kroppens lodlinje. Hålla dem väldigt raka och stanna om de åker fram för långt. Att ha knät rakt över foten så att man har kontroll på sina knän, på sin knäkontroll. Och pressa på ner vid fotlederna så man verkligen tar ut fotledsrörligheten. Övning nummer två som vi jobbar med är utfallsgång med rotation av överkroppen. Anledningen att man gör den är för att få upp rörligheten i höftböjaren som ofta är stel och att man tar ut bröstryggsrotationen i samma övning. Att tänka på det är att kliva ut med ett knä över fot så får du också in en knäkontroll. Du ska försöka hitta en position på bäckenet där det drar i höftböjaren, inte gå ut i svank. Sen roterar du över med armarna rakt ut till sidorna så att man inte tappar fram armarna framåt. Utan armarna rakt ut i sidorna och roterar över det benet som är sträckt framåt. Övning nummer tre, sidliggande bröstryggsrotationer. De gör man för att ta ut rörligheten i rotation i bröstryggen. Där jobbar vi också med sträckt arm så man ska få med bröstmuskulaturen och framsidan där man ofta är stel. Att tänka på här är att ligga med knäna i höjd med varandra så man inte roterar i ländryggen. Och att man går ut lugnt och försiktigt och sen tillbaka. Nästa övning är hunden på linje. Det man vill här är att jobba med djupa bålstabiliserande muskler så man inte tappar ut i svank eller i rotation i bäckenet. En bålstabilitetsövning. Det man ska tänka på här är att hitta sin rätta nivå. Att inte stå på linje om det svajar för mycket utan då får man kliva ut med händerna en bit till sidan och sträcka på sig så långt som möjligt. Sista övningen är en magövning, både för mobilisering av styrka och att hålla emot stabiliserande muskler. Man börjar med en fällkniv som är en styrkeövning. Så går man över till en sidoplanka, då är det viktigt att få med den styrkan. Roterar sakta över till en rak planka och där är det jätteviktigt att tänka på att axel och höft kommer exakt samtidigt i rotationen. Så axel eller höft får inte gå före varandra där. Över i en rak planka, över till sidoplanka, samma tanke, axelhöft samtidigt och sen en fällkniv. Klart.